Hej, Johan på Inredningsrör här. Idag ska vi bygga en handdukshängare av mattsvarta rör och delar. Den här kan ni bygga i vilka mått ni vill. Vi har valt att använda oss av ett stycke 50 cm rör, 2 stycken 10 cm. Vi har 2 skruvhylsor, 2 väggfästen, 2 utvändiga plugg, 2 terar och lite krok och skruv också. Alla rör och delar finns i flera olika färger. De finns i stålgrått, mattsvart eller mässingsfärgat. Nu kör vi igång. Det är enklast att börja bygga med delarna som sitter fast i väggen. Här vill man ju vrida väggfästet så att man får skruvhållaren rakt. Den här hängaren vi precis har byggt, den passar ju lika bra i hallen som i badrummet. Vilka delar vi använt det hittar ni i beskrivningen under videon. Och som vanligt så finns allting på inredningsrör.se. Tack för att du tittade!